Torane Freirheim, seger, viktigt sådan i den senaste omgången mot Lund. Hur skulle du vilja sammanfatta den insatsen? Vi börjar väldigt starkt, precis som vi gjorde hemma här senast mot Tvååker. Så första 10 kvart så väldigt, väldigt bra spel. Man kan tro att det är vi som har hemmaplan. Sen börjar vi bli lite fega igen i vårt anfallsspel och så blir vi lite fega i vårt försvarsspel. Men en okej första halvlek och ett väldigt snyggt mål. Så vi tar ledningen och andra halvlek när vi går ut med ledningen så är det lite annorlunda än här hemma senast. Utan vi är mer mod i vårt anfallsspel och mer mod i vårt försvarsspel som gör att vi kan vinna matchen. Och borde ha gjort några mål till, så att väldigt nöjd med matchen i helhet och betydligt jämnare prestation över tid i matchen. Om vi blickar framåt, imorgon väntar en ny match på bortaplan. Vad vet vi om Lindome? En väldigt passningsskickligt orienterat lag så att, som startar serien väldigt bra. Och mindre bra nu i slutet där motståndarna läser lite deras spel. Och vad förväntar du för matchbild imorgon då? Ja, snarlikt de här matcherna. Snarlikt Tvååker som också är spelskickliga. Så att, det gäller att vara kloka i vårt försvarsspel och även kloka i vårt anfallsspel och bli mer tydlig i vårt anfallsspel än vad vi har varit i de här 2 matcherna. Andreas Johansson gjorde comeback senast. Hur ser det annars ut på skadefronten? Dardan är ute och testar nu och Andreas kände lite av foten igår på träningen. Så att, han är inte 100 än, men bra på väg i alla fall. Sev är inte redo ännu. Dardan kanske då, får vi se. Okej, tack och lycka till. Tack.